Går det bra? Sådär. Är det hårdags? Ja, fan vad jävla håret växer. Ja, den brukar växa rätt fort. Visst. Det kanske blir jättetråkigt, men... Jag menar, eftersom två vinnare kommer, vad har du? Det ser bra ut. Fan, jobbigt jävla fitt hår idag, alltså. Ja, det är... Så är det ibland. Men det ser verkligen hårt ut i ögonen. Peter, skulle du kunna ta ner din fot? Det är liksom sug i allas liksom... ögon, ser du det? This is gonna be really tough. Ooh, me too. Whoa. Face. Oh. Vad är det? Jag vet inte. Det ser likadant ut allihop. Alltihop. Där satt den. About the hooks and about, you know, natural flow of the song. You know, as I said, you know, it's all about melody. Sort of conveying the melodies into something. Die. That verse is just fucking killing me. You know? That's another 40% of the song for me. Yeah. They are games. So games all over. Ha ha ha.